Det betyder såklart otroligt mycket. Det är någonting som vi har drömt om under en väldigt lång tid och försökt att bygga upp någonting med det här laget i nästan 1,5 år. Så det är klart att det betyder jättemycket att få resultat av det här jobbet som vi har lagt ner och kunna stå här nu och att vi har en VM-semifinal att se fram emot och dessutom en OS-plats.